Bokar och kalvar, valpar och killing. Välkommen till kvällens föreställning. Det är min stora ära att introducera kvällens celebre gäst. Den ene. Den eneste. Mary Poppins! Tack, tack. Kom igen, bara pröv. Nej, jag har inte sjungit på årvis. Syng för oss, Mary Poppins. Syng för oss då. Nej, det kunde jag verkligen inte. Destur är du snill.